som hänt igen. Hej, jag heter Veronica. Min resa in i lyset började med att jag fyllde i en vill du spela teaterlapp i samband med att lyset sökte nya skådespelare för många år sedan. Efter ett tag så ringde Peter Kranz upp mig och lät så där överdrivet glad på rösten. Han sa att han hade blivit jätteglad när han hade sett mitt namn bland ansökningarna och att han tyckte att det skulle bli så kul att jag ville börja spela teater igen. Jag kommer också ihåg att jag tyckte att det var lite konstigt, för jag hade aldrig spelat teater ihop med Peter Kranz förut. Men han hade rätt i att jag skulle tycka att det var roligt att komma tillbaka till teatern, för jag hade varit med i några av Marcus Karlssons föreställningar. När vi väl träffades så såg jag dock ganska snabbt att det var något som inte var som det skulle. För Peter, han bara stod där och stirrade fundersamt på mig. Sen efter ett tag så säger han: du är inte alls den jag trodde att du skulle vara. Då visade det sig att Peter trodde att jag var en annan Veronica Hjalmarsson som hade spelat teater på Österledsskolan ett tag innan. Inte så konstigt att han blev förvånad. Men ibland visar sig personen bakom masken vara någon helt annan än den vi tror. Vilket får mig att tänka på Fanny och Alexander. I den lilla världen råder frid. Ännu ett julspel i juletid. Ingen kan väl ana då att en elak biskop snart knackar på. Jag, min hustru och mina barn önskar er alla en glad och god jul. Och hoppas att vi möts igen till annan dag. Stärkta till kropp och själ! God jul! God jul! Du vet han säkert. Vem kommer där klockan så tolv i slottstornet? Det är min döda mor. På villkor att läxorna är lästa och att ni går raka vägen hem efter vårdstenarna. I morgon så kryper det så sakta dag för dag. Till sista stavelsen av livets bok. Och varje gårdag har lyst fram en narr till dunkelgraven. Ut ur korta ljus, en skugga blott som går och går i livet. En stackars skådespelare som larmar och gör sig till. Den fina glada livet är slut! De som förbannat sig vid torkar av munnen alltid våra läppar äckligt. Du är ändå för jävla stilig och du är stor skit. Kom ner i sängen ett tag. Scenen omsluter oss med vänliga skuggor. Jag ber dig Gud om kraft att vara ett skydd och ett föredöme för dessa faderlösa små. Att vi kommer göra varandra glädje. Och jag gråter av rädsla eftersom tiden är så kort. Jag kommer fråga dig till råds i allt. Eva har förmanat mig under gången. Det är inte så lätt ska jag säga dig. Det är inte så lätt att det ska vara ut av mitt. Man mår då inte bra här i huset. Titta här på min vänstra hand. Skinnet är helt bortfrätt. Ah, det röda köttet. Jag skulle servera morgonkaffe till hans högvärdighet, men när jag tog i dörrgrippet så fastnade skinnet och svets av. Sen hörde jag hur någon skrattade till. Jag hörde det alldeles tydligt, så jag vände mig om. Men det fanns inget där. Hans högvärdighet förbjuder mig att tala med den, men vi är evigt olyckliga om Alexander inte kan hålla tyst. Gå och lägg er, sa jag! Gå och lägg er och var tysta! Jag känner ju också att du har begått mening. Jag gör väl det. Det är bra med oss.
förstår inte varför jag är tvungen att se döda människor när jag inte alls mår bra av det. Sover du? Nej, jag sover inte. Då kan du också svara när jag önskar dig godnatt. Det kan jag inte. Kan inte? Vad är det för nonsens? Alexander önskar inte biskopen en godnatt. Biskopinna, jag ska röra för henne. Jag förresten. Ditt vedervärdig judesvin! Det är du som har förvandlat vedlägen! Judesvin! Gäster är trötta av dem. Har du städat kammaren? Vädrat ordentligt och bäddat sängarna? Ställ till blommor. Jag vet för allt som morbror beordrar. Och han ska bliva lite vild. Hans hand mot varmans hand och varmans hand mot honom. Pappa. Jag har inga ord. Jag har inga ord. Håller en liten kejsarinna i min hand. Det är fattbart och ändå omärkligt. En dag bevisar hon att jag har fel. En dag. Här ska hon inte bara över den lilla världen, utan över alltsammans. Alltsammans! Ja, det där var ju ingen julstämning direkt. Men det löste sig när biskopen försvann. Eller brann upp. Då blev det jul och kul igen. För mig gick det också bra och Fanny och Alexander blev den fjärde teatern som jag var med i här på Lyset. Och vill du veta mer? Gå in på vårt arkiv. Nu släcker vi lyset för idag. Ses igen imorgon. Hej då! God jul till dig, god jul till mig, god jul till var och en. Kom hit min vän, så minns vi det som hänt igen. God jul till dig, god jul till mig, god jul till var och en. Vi tänder ljus i vårat hus, vi firar 35. Och tills vi ses imorgon igen, här i vårat hem. God jul till dig, god jul till mig, god jul till var och en.